Hej. Hej. Jag kan tala om för att de var väldigt nöjda, de här lösta killarna som kom. För det var bara två som hade varit där, för 8 år sedan. Okay. Och nu tänkte de att det där blir någonting som tar dit även skolelever. Mm. Och det var väl det de var ute efter. Mm. Vad trevligt. Ja då, så här såg det inte ut när jag jobbade här. Här har jag jobbat i många år. När började du här? Jag började arbeta 52 och flyttade hit 53. Ifrån, var kom du ifrån? Jag kom från Frinna, jag var. Då bodde jag i stationshuset. Liksom närmare till arbetsplatsen. Dessförinnan så har jag varit i Nässjö. Mm. Men du är född i? Jag är född i Alvesta. Mm. Men i och med att man var tåklare och utbildade sig, så var man skyldig att flytta dit järnvägen tyckte man behövdes. Mm. Annars fick man inte ta kurs. Men jag är så där gammal järnvägsläkt så jag visste om min far var av järnvägen. Farfar var av järnvägen. Mina farbröder var av järnvägen. Allihopa? Helt. Allihopa. Mm. Så jag uppförde med de här gamla ångloken. Mm. När de putsade med fotogen. Mm. För de skulle blänka. Var, ja, det kanske var för rosten, men det såg väldigt vackra ut när de kom in. Bodde ni vid järnvägen precis också då? Ja, min farfar byggde ett hus precis bortanför, vad säger man, andra sidan järnvägen. Och fick tillstånd att på egen bekostnad, eget ansvar, öppna en grind i staketet så han kunde gå rakt ifrån trägen och rakt över spåren in på sin arbete. Jaha, i Alvesta. I Alvesta, ja. Och vändskivan, det har du aldrig sett någon. I princip så var det en stor skiva som man körde ut loken på. Mm. Och den var så välbalanserad så även jag kunde faktiskt snurra runt på den. Om de stod rätt. Mm. Och få åka på den när man var 6-7 år, det var en upplevelse. Och då vände den tåget in på rätt spår? Ja, loket. Eller loket. Ja, för det var ju flera, jag tror det var 7 stallar de hade, kommit ihåg. Så fick man, om det var snäll förare, följa med upp på loket och så fick man hålla i handbromsen, vilket man trodde var gasen. Och sen dra ett halvt varv eller så. Sen åkte man ner till Kolgården. Det var stort som ett fotbollsplan. Fyllde ni på kol där då? Stenkol. Ja. Och sen fanns det en ducka villaspår, sån här smartspår igen, i den här Kolgården. Sen drog de upp det med någon slags spel på en bro, en brygga, som gick över loken. Så kunde de tippa ner dem i tänderna. Tänder, det kallas den här vagnen som då sitter ångloken där liksom efter. Mm. Så fyllde man det och sen fyllde åkte man det. Och så fick de vatten. Mm. Och sen i under var det en grav och sen var det också sådana här vagnar. För där tömde man asken, slaggade ur. Det måste ha varit smutsigt jobb. Säkerligen. Du kan tänka dig att de stod och tömde de här tågen med stenkol. Med skyffel. Två, tre man på. Det skulle gå undan. Mm. Jag vet inte var den kom ifrån, men jag tror att under kriget så kom en del ifrån Bjur. Skåne. Där fanns stenkol. Men man eldade med torv också. Under kriget alltså. Mm. Och ved. Då hade man en extra man, vedlämpare. Jag ville inte byta med dem. Nej. Så det var. Men så som, det låg kol där som en stor plan, ja, som ett lager då? Ett lager på säkerligen 3-4 meters höjd. Mm. Så det var enorma mängder. Mm. Det kom ju, de fick slita att göra skäl för sig. Mm. Men då hade järnvägen, eller i huvud taget, var man anställd vid järnvägen, då hade de väldigt hög status i förhållande till andra, för de hade ju låg lön, men de hade arbetat året runt. Ja, just det. Och det var det som var statusen. Mm. Statsanställd. Mm. Men de hade mycket, ja. Det ansågs vara en bra arbetsplats på det viset, att det var 12 månader. Just det. Mm. Det var ju många som målade. Murare, alla de här, det var säsongsarbete. Mm.
sen. Vad jobbigt. Men sen hamnade du här 52 då? Ja. Och flyttade hit 53. Till överbarnmästarens bostad som låg här borta vid Tarnens Kvarnsgata. Jag fick bo där tillfälligt. Då sparade de ju traktament. Ett rum och kök. Den stugan den har ligger ute på ett mot solen. Köpte den, monterade ner den, Göran. Ja, kommer inte ihåg hur han heter. För då hade man alla, eller inte alla, men det fanns ju barnvakter. På var tredje kilometer så fanns det ett hus, ett rum och kök. Och den här barnvakten var ute, han var tvungen till att bo där. Barnmästare hade tjänstebostad, det låg här bakom busstationen. Och i regel så hade ju Stinsen bostad i stationshuset. Mm. Och så är hans närmaste man. Mm. Här hade de, när de byggde det här huset 1932, då fick de tjänstebostad i ett hus nere på Missionsgatan. Mm. Så det fanns alltid bostäder för de som hade, som jobbade vid järnvägen. Men man fick inte bo, utan man kunde inställa sig på 5 minuter. Mm. Och de barnvaktarna, de skötte? De gick och kollade att sliperna var okej och bytte de som behövdes. Så till att gräset inte tog överhand på barnvallen. Det var rötterna de var rädda för. Mm. För rötterna drog in vatten i själva barnvallen. Mm. Och då var det lätt till att det blev tjälskott. Mm. Det var därför det är så noga med sly och dyr. De hade vattentunnor ut med hela barnvallen. Och i vattentunnorna stod det en rusko fall. Det blev gnistregn ifrån bromsarna och tände. Så skulle de ha det släckt. Jaha. Ja. Men på våren i alla fall så tände de el. Men då var det mycket folk för att behärska det. För att bränna av. Ja. För att det inte skulle kunna bli sån där brand så att de tände. Mm. Man kan inte tänka sig vilket arbete när de kom och bar en räl på axlarna, 2 man, 10 meter lång. Hade de något system då så de visade att allt var okej på sin del av järnvägsbiten? Ja då. Om inte tidsklocka så fanns i alla fall en ställning med en nummerbricka eller något annat tecken. När de kom dit så fick de vända på den. Så om barnmästare eller barningenjörerna var ute och åkte så såg de direkt att de har varit där eller inte varit där. Mm. Nu kom ju väktarna och sätta in en nyckel. Ja. Mm. Men det fungerade lika bra med det. Mm. Det gick inte att fuska. Nej. Och sen cyklade då i ur och skur, sommar som vinter, de här kilometerna och ansvara för att det var okej. Mm. Det är fantastiskt. Ja. Och nu är det en massa arbetslag som kom ut. Jag vet, vi hade en maskin, och det är ju över 20 år sedan jag slutade, i Sommen som lag. Och då kom ingenjören in till mig, jag måste ringa till Schweiz. Vadå, sa jag. Maskinen står still, jag måste upp en reparatör tills imorgon. Och ringde ner, ja. Så sa jag till mig, herregud, vi är från Schweiz och ner kommer upp. Du! Den maskinen gör 20 mans arbete, det kostar 17 när den står där. Mm. Och det är 25 år sedan. 30 kanske. Så nog är det lite olika. Ja. Och nu lägger de ut, i varje fall när jag slutade, en räl som är 360 meter lång när den kommer. Oj, oj, oj. Sen svetsar de ihop den också så det finns inga skarvar mellan signalerna. Nej. Så man får inte höra det där nostalgidunket. Nej. Det är inte så vanligt längre. Nej, du somnar ändå. Ja. Mm. Men du satt här då? Ja, sen kom de och beställde skolresor. Och de resorna gick alltså då till fjällen. Och då var det äldre tredjeklassvagnar. Det fanns ju tredjeklassvagnar. Mm. Och sen fanns det plywoodskivor och dylikt. Som de la emellan och sen låg de på de här, jag tror de låg 6
i varje kupé. Som en sovvagn då? Ja, men det var det billigaste tänkbara möjliga. Skidorna med det. Och det var stoppat och det var glädje och det var ju nyfikenhet att få åka till fjällen och åka skidor. Så det gick. Det var precis sådana fall. Ja. Hur många tåg gick det här på ett dygn? Ja, som mest. Om man tog en torsdag och fredag så kunde man ha 125 tåg. På 24 timmar? Ja. Vi kunde ha mellan 48 och 53 tåg mellan klockan 22 och 6. Oj. Så det gällde att veta. Och var på alerten? Ja. I och med att vi fick automatiskt blockering, då blev det ju betydligt enklare. Mm. Men när inte signalerna fungerade, vilket hände, då fick du vara skärpt. Mm. Och då kändes det när man gick hem när man slappnade av. Mm. Men det var roligt, för det var spännande att se. Mm. Ja, det var det. Mm. Men då var det här väntsal. Ja, just det. Där var. Och här sa du var väntsal, men jaha, vad var det där borta då? Vi hade sjukväntsal. Jaha. För att vi hade så mycket, eller här fanns så mycket sjuka människor. Det var kuranstalt, det där badhotellet, Hamiltonbaden och Romanäs. Och på den tiden var ju ambulansen, det var ju ingen som körde några längre resor. Mm. Och då kom det alla möjliga människor, de fick vänta, det fanns sjukkupé. En sjukkupé var ju en vanlig tredje klass, men den fick ligga i hela kupén. Mm. Fick betala tre enkla biljetter, så det var väldigt billigt. Men fick kupé. Och det var gubbar som var mindre sjuka. Det var en överste som låg på Hamiltonbaden. Och hade skickat ner vaktmässan för att köpa biljetter till Abisko. Och det var när vi hade slopat tredje klass. Så jag förstod ju att han skulle inte ha andra klass utan han skulle ha första klass. Så jag höjde ju upp det. Men likväl så kom han, ja, han fick felaktigt. För han skulle ligga i singelkupé. Det vill säga att han skulle ha en kupé för sig själv och en kupé för sin fru. Och då ringde han ju ner, för jag hade ju gett dem en andra klass där det var två bäddar. Och ringde. Hur fan tror du jag ska ligga jämte kärringen hela natten? Fick du själv då? Då fick jag själv. Och då hade jag i alla fall höjt klassen, för jag kände igen honom på. Ja. Det var en som brukade komma och ligga 2-3 månader. Ja. Och det var inte billigt på Hamilton på den vägen. Ja. Vad var Hamilton för oss ställe? Hamilton var ju läkare och greve. Och det är det du kallar för bara Tranåsbaden. Jaha. För det var alltså ja, väldigt, väldigt besuttna människor. Så Hamilton var senare Tranåsbaden? Ja, han var läkare. Jaha. Hamilton. Mm. Så det var. Och så de här sjukvagnarna, de gick ju i hela Sverige. Så hade du ett intyg av en läkare att du måste transporteras liggande eller något tydligt. Mm. Då kunde du få en sjukvagn. Ja. Och den var väldigt, väldigt billig i förhållande till vad det kostade. Ja. Men det var väldigt, väldigt jobbigt att få fram den. För järnvägen var indelad i trafiksektioner, 24 stycken. Mm. Fick man begära tillstånd i varje sektion. Har du plats i det tåget? Ja. Och så var det ju nästa då, om man kunde fortsätta, för de kanske skulle koppla till vagnen. Mm. Fick man räkna ut att det fick plats sjukvagnar på varje tåg? Ja. Man fick göra upp en transportplan. Mm. Och då fick man ju börja med att göra upp den själv och sen fick man ju kolla dem alla. Mm. Idag går det ju på data, det är bara att skicka in. Så då rullades de in i en sängväntsal? Ja, då kanske det här med ambulansen ner eller sjukvagnen ner. Så bas de in då på bord. Och där fanns alltså riktiga sjuksängar i sjuk. Även en plats för en vårdare som fick följa med. Och det var gjort så att man kunde ha två skilda rum i de här. Och sen var det ju alltid, fick man ju se till. Det gjorde inte vi, utan det gjorde med Hagalund och Nesko. Desinficera vagnarna efter varje sjuktransport. Otroliga bestämmelser. Och det gjordes i kloramin. Jag vet inte om man överhuvudtaget får använda kloramin numera. Men då sprutades det och det torkades.
Men vem körde in och ut patienterna ur vagnarna? Det gjorde sjukvårdspersonal som kom. Ja. Och de som skulle ha det. Ja. Så det gjorde inte järnvägspersonal. Nej. Utan det. Så mötte de ju. Och när de kom hit så möttes de ju av ambulansen som körde upp dem. Och körde dem till perspektivet. Mm. Men ja, det var många. Och det kom trevliga människor som man inte kände igen med detsamma. Exempelvis Margareta Krok, jag tänkte var en väldigt trevlig människa och vi pratade. Hade, vad har jag sett henne? Sen när hon hade gått så kom jag på att det var Margareta Krok. Skulle hon bo på vardagen? Ja, jag vet inte om hon har varit här och uppträtt eller i närheten eller någonting. Men, men sådana inträffar ju ganska ofta för att man såg ju bara personen, inte vem det var. Mm. För man hade för mycket att göra. Men det måste ha kommit en massa intressanta och olika människor. Jaha, det gjorde det faktiskt. Mm. Nobla människor. Han var Söder Bohman, var ju mycket känd man. Han var ju, om jag minns rätt, i New York. I Washington. Och sen har vi ambassadör Rybeck. Bohman bodde i Gränna. Och Rybeck bodde uppåt Rysnäs till. Så, och sen hade vi Stolpe, också en personlig, verkligen personlighet, en bok, och han diskuterade gärna lite. Och sen hade vi kommunistledaren Hagberg, det var också en otrolig personlighet. Så Stolpe som var alltså på högerkanten och Hagberg på vänster. Stolpe sa i TV att han har aldrig blivit så imponerad av sån bibliotek och sådana kunskaper som han hade. För han aldrig förväntat sig att en sån man hade. Mm. Så man får inte döma dem efter orden. Nej, det är viktigt. Ja, det, det finns kanske mycket att berätta men man glömmer. Mm. Och det verkar som man kommer ihåg det roligaste mest. Kom det ensamma barn med tåget ibland? Eller? Ja, det gjorde det. Och det gick ofta till. Inte att modern eller fadern bar någon ut och resa. Plus konduktören tar hand om pojken. Och då var vi ju och såg till att han fick sitta still eller vart. Fick åka med. Mm. Likaså var det när det var handikappare. Då ringde vi till Stockholm. Och tog fram stadsbudet där så de möter. Mm. Och det var, vi hade en här som åkte två gånger i veckan för njuranalys. Nej, jag vet inte. Dialys. Mm. Ja. Mm. Men då ordnade vi så han fick samma sittplats i samma vagn varje gång när han åkte till Lund. Det var snällt. Ja, han ville ha den platsen och det var inte omöjligt. Utan det var ingen data. Mm. Utan det fanns list i Stockholm. Och tre månader före så bokade de upp för då visste de vilken vagn som skulle gå. Och den hade jag reserverat. Mm. Att han ville ha den platsen var att han fick närma till toaletten och lättare för att komma ut i Lund. Mm. För där mötte de honom då med ambulans och körde upp honom. Mm. Mm. Sedermera när det blev lite bättre modernt då blev det ju så att han fick egen dialys i huset som byggdes. Mm. Så nog har det blivit bättre gått framåt. Ja. Ja då. Det är mycket som... Mm, som hänt i det här huset. I detta huset, ja. Mm. Då hade vi... Jag går förbi eller filmade du? Då hade vi resgodset rakt ut. Där tog vi emot allt expressgods. Och det var otroliga mängder bland annat som kom ner. Exempelvis vid Gen, de skulle ha mässa och sådär vidare. Och sen i sista stund så fyllde de. Och Overman, det glömmer jag heller inte. De kom ner med ungefär en 30 kubikmeter. Oj. Som skulle till Köpenhamn för de skulle ha utställning på morgonen. Och var för senare. Men hur gjorde man med personal? Fick man ringa in mer personal då? Eller för att lasta på? Ja, det hände man fick göra. Utom i slutet, för då var ju allting så byråkratiserat så att det skulle sparas så kunden var ju till för SJ. SJ var inte till för kunden då. Det kändes jättejobbigt
att inte få göra jobbet som man själv vill. Ja. Det led jag faktiskt. Mm. Man fick vara på gränsen till oförskämd. Därför man var ensam både som klarerare och sälja biljetter. Mm. Och klareringen var ju väldigt viktigt. Man kunde ju höra, alltså man hade ju en telefon med 10 linjer. En linje var speciell för tågledaren och lokledaren. Då visste man, ringde det den. Då gällde det säkerheten. Sen hade man en linje för närmaste station norrut och en linje för närmaste söderut. Och de tre var ju otroligt viktiga. Mm. Ja, då står man och expedierar en människa, så står man och lyssnar. Ringer det? Mm. Vad är det? Mm. Men sen var det många trevliga kunder, vill jag kalla det för. De ringde ner och frågade, har du tid? Eller man fick, ja. Mm. Eller ringde, kunde man ringa tillbaka, så vad gäller det? Då hann man ju i lugn och ro titta efter och fick bästa förbindelse, bästa plats kanske. Mm. Sen var det sån här som inbillade sig att de skulle ha en sovvagn och vi hade ju fått data. Och vi stämpade fram och så var det slut. Ja, vi ringer väl till en riktig resebyrå. Och förstod inte att Lingmets fick ringa till oss och höra efter. Mm. Och då fick vi det där jobbet en gång till. Mm. Samma visa. Samma visa. Mm. Och då visste man ju redan att det var slut. Och så något som också var irriterande, det var att om det var jobbigt och man var tågklädare. Det kom kanske 10-20 människor och började fråga. Man vågade inte svara för man hade ju den här telefonen, man hade ansvaret, man skulle släppa fram tågen. Mm. Och regel så stod det ju det. Riskera inte säkerheten. Nej. För ingen fick vara på tågexpeditionen som inte hade direkt ärende med säkerheten. Mm. För man skulle ha lugn och ro. Och tågläraren, det var den enda som hade mössa på sig inomhus. Han var ju alltså i tjänst och sprang överallt. Mm. Annars var det inte så nu med mössa på, utan där. Den åkte av så fort man kom. Och det tycker jag fortfarande ser trevligt ut. Mm. Ja. Och här är ju en broschyrvägg idag med alla broschyrer vi har. Ja, här var öppet rakt fram. Ända till baksidan? Ja, ja. Det var glömt in där. Så där såg man ju en massa människor som kom hit och hade sig. Du kan inte tänka dig hur titelsjuka människor var för 50 år sedan. Nej, det är ju inte så vanligt idag. Nej, jag blev generad i Frinneröjd. För det kom in en äldre dam. Och äldre på den tiden, det var någon 70 år sedan. Det var visst en söndag och det var ett ärende som inte man har på söndag. Men hon neg för mig, jag skämt. Hade ju tågkläderna på mig. Och sen hade Åbernäs Sätteri, känner du till? Mm. Hans K. Åberg. Och vi hade ju standard kuvert och papper, herr och dam och så. Och då skrev vi ju herr Hans K. Åberg. Jag hade fått en paket som man kunde lösa ut. Och han exploderade naturligtvis när han såg det där herr. Så han ringde ju direkt ner och begärde att statens tjänsteman kan man ju fordra att de använder den titulatur han är tilldelad, eftersom han var riddare av Vasaorden, chefsöverläkare med mera, han räknar upp alltihop. Ja, ja, det var ingenting med det. 5 minuter senare så kom han upp med visitkorten och delade ut, och där stod ju alla titlarna. Och sen hade vi en härlig skåning, Årestam heter han, som öppnade den där luckan som vi hade där borta på godset och säger: jo, herr Åberg, är det många som heter Åberg på Åbernäs eftersom det kunde bli fel? Mannen var säkert inte långt ifrån hjärtinfarkt, för ögonen lyste. Det var en upplevelse att bara se karen han darrade. Det var en väsentlig fråga. Ja, det var ju det det handlade om, ja. Det kom fram eller inte. Ja. Men det var, ja, det. Men det slutade lyckligt. Det slutade lyckligt.